Hej Sam! Vi tänkte köra en liten kortare film idag. Det har inte kommit jättemycket den här veckan, men det har kommit en hel del växter i alla fall. Och lite fisk, så vi kan börja med att titta på lite koi. Det vanliga Amix och sen är det Butterfly, sådana som har lite längre fenor. Frontosor har kommit. Lite större. Guldfiskar har kommit. Olika färger. Röda, gula, Chibunkin. Sarasa heter det, de som är rödvita som ser ut sådär. Och massa växter har kommit. Mer än fullt. Finns det mesta. Det kampfiskhannar kan man alltid hitta på. Här är det några. Fina. Det en crown till där och en vit där. Copper red där. Steel blue till höger. En dumbo ear. Det är som är vit. Nu har det kommit små lakritsgrami, det är de som är här inne. Det är svårt att se kanske, men de är där. Bra spåra brigitar. Red Crystal räker på min nya. Gula räker på min nya. The Diamond på min nya. Sen har det kommit lite större växter här. Det här är moderplantor av spikblad. Jättestora är de. Det finns tre stycken tror jag kvar. Moderplantor av Anubias nana. Det här är några kryptokoriner som är moderplantor. Nya broschisbländen som kommer in. Han som har den här. Lejonhuvudsididerna framåt här i vår skull. Det kanske bara var tillfälligt. Fjärrecyklid, lång film. Och Electric Blue och Jul. Nya Gurami kom in där. Guldfärgade blå och marmor. Och dammfoder finns naturligtvis. Påfyllt med det mesta. Olika storlekar och olika storlek på förpackningarna. Hovar.
det var väl det egentligen. Det är påfyllt med levande foder så det finns. Mycket blackworms, i alla fall ett huvudväxt. Det är inte jättemycket vitamin kvar. Så om vi inte ses så får ni en bra helg. Tack och hej!